Ja hej och välkomna till om underrättelsers valduell som idag sänds härifrån Pargas. Vi ska diskutera skolfrågor och närmare bestämt framtiden för Sunnanbergs skola. Vi som diskuterar här är Regina Koskinen från Svenska Folkpartiet. Hej och välkommen. Tack. Och Ted Bergman från Samlingspartiet. Ja, tackar. Och jag heter Kim Lund. Ja, den här skolans framtid har ju varit en verklig långkörare här och flera olika repriser har den varit på fallrepen, men 2015 i fullmäktige i maj så beslöt man då att skolan ska bli kvar och att den ska byggas ut och renoveras. Då i motsats till vad utredningsman Marcus Henriksson föreslog ett par år tidigare. Samlingspartiet har i olika repriser föreslagit att skolan ska stängas och att de här pengarna som nu finns i ekonomiplanen för 2018 och 2019, sammanlagt 1,4 miljoner euro, ska strykas. Varför vill ni stänga Sunnanbergs skola? No, det är ju en relativt liten enhet. Visst, den har ett något så nära stabilt elevunderlag, men den är ändå relativt nära centrum. Och ser man på den helheten så det där, så har vi ju då Skrebbele och Malmskola, och det där vi kan egentligen inhysa eleverna utan någon tillbyggnad i de två. För Svenska Folkpartiet har det här varit en central fråga att bevara den, och gruppen har väl i regel som helhet röstat för att skolan ska vara kvar. Varför vill ni satsa så mycket pengar på en så liten skola? No, vi vill bevara Sunnanbergs skola för att vi ser det som viktigt att vi har en byskola i Pargas. Och Sunnanbergs skola, den är liksom i centrum där på Ålen. Där finns mycket, mycket aktiviteter runt omkring, och Sunnanbergs skola liksom hjärta där, och en stad som Pargas, en skärgårdsstad, en landsbygdsstad, så behöver nog också ha en fungerande byskola så som Sunnanberg är. Och sen det återkommer till det här med summan, så 1,4 miljoner. Vi i vår grupp tror att det ska gå att kunna göra den här renoveringen för en mycket mindre summa än så. Vad skulle vara bara en passlig summa då? Där vi miljonen. Och är Samlingspartiet beredd att sätta 1 miljon om man får ner prutat på prisen? Samtidigt så är det ju känt att den här driften av skolan är dyrare i den här storleken. Så det är inte bara frågan om en engångsinvestering, utan det är en kontinuerlig driftfråga. Sen är det ur elevsynvinkel så är det ju så att i en liten skola har man inte lika mycket flexibilitetsmöjligheter. Det där, vissa elever behöver i vissa ämnen mera stöd, och det har man bättre chanser i en större skola att göra. Det finns en liten sån romantiserad bild av de här byskolornas förträfflighet, och som du sa att Pargas behöver byskolor, och de facto så finns det ju ändå Skrebbele skola som man kan kalla som en byskola, så räcker inte det. Nej, det finns ju helt klart liksom elever och elevunderlag, och elevprognosen visar också den att det finns elever för Sunnanbergs skola, så vi har definitivt underlag för att kunna fortsätta ha Sunnanbergs skola på gångs där. Så inte ser jag liksom det. Och däremot så är det en fördel också för en stad som Pargas att kunna ha flera olika skolor att erbjuda. Vi har små skolor, stora skolor, liksom någonting sånt som passar eleverna av idag. Och vilket jag ser liksom som en möjlighet för oss att profilera oss också utåt när vi söker invånare till staden. Att vi vill ju gärna att människor ska flytta hit, och att ha en byskola som Sunnanbergs skola som ett lockbete för att få in nya invånare, så tycker jag att fungerar mycket väl. Och tror inte du, Ted, då att det här skulle vara ett trumfkort, och att du har den här charmiga byskolan då, du har havsmiljö där och vattnet nära i Sunnanberg istället då för att tränga in dem till exempel då Malmskola här? Nej, jag skulle nästan säga att det är så att när det kommer utifrån så det är de som har bott i området som tycker det är charmigt. Medan de sen som till exempel har gått i centrumskola så till och med aktivt väljer bort, om man ser på förra vårdskolan eller så. Så känner jag ju till att det är folk som har valt att gå i Malmskola istället för att gå till byskolan, och det är ofta människor som kommer utifrån. Men sen är det mer då kanske som en, ska vi säga, pedagogisk fråga eller en ekonomisk fråga, vilken dera väger tyngre i den här frågan då, att ska skolan finnas kvar eller inte, pengarna eller känslan? Jag känner liksom för att det ska kunna gå att kombinera dem båda två. Att man liksom klarar av att fullfölja en god pedagogik och också liksom med rimlig ekonomi.
och inte säga att man ska kunna sätta de här mot varandra, utan det ska nog gå att få, kunna förverkliga det både och. Och det att tänka att man konstant alltid ska spara massor, så inte kan vi heller hålla på att spara ihjäl oss. Nu behöver vi också ha alternativ att kunna erbjuda våra invånare, och service är ju viktigt att kunna erbjuda och alternativ. Och vi i SFP så känner mera för att titta över och tänka nytt och innovativa banor och förnya. Och istället för att då lyfta fram att stänga skola, som kanske Samlingspartiet nu då vill, så vill vi istället förnya. Och vi har också nu lyft fram det här, en tanke kring gymnasiet och ett nytt gymnasiekampus som kunde ha en extern byggherre och den vägen inte belasta den här investeringsbudgeten. Ja, den frågan har ju debatterats på insändarspalt i år och den lär fortsätta där, men nu håller vi oss kvar vid Sunnanbergsskola. Pengarna eller pedagogiken? Ja, de går egentligen hand i hand, som jag sa, till en lite större enhet. Du kan ha en elev som det där i ett ämne är svag och då behöver en individualiserad plan för det. Och det är betydligt enklare att köta i en större skola. Och det betyder att de facto, så enligt nya läroplanen, så ifall man kommer upp i en kritisk massa så har man en både bättre penningssituation, men man har också en betydligt bättre undervisning. Och som sagt, i maj, 5 maj 2015, så beslöt fullmäktige då att skolan ska bli kvar och byggas ut. Vilka signaler sänder det här då om gamla fullmäktigebeslut rivs upp på nytt då av nya fullmäktige? Och som sagt, Samlingspartiet har ju redan under den sittande perioden föreslagit då att de här pengarna inte ska beviljas, trots att det finns då ett beslut att skolan ska byggas ut. Vad säger du om det? Förhållandena förändrar ju hela tiden och det där. Vi har ju på det viset varit konsekventa nog i skolfrågan att ha samma åsikt. Men samtidigt så följer ju Åleplanen som det där egentligen också skulle ha gjort en möjlighet för en framtida utveckling i området. Och det är inte riktigt rätt läge nu. Men de facto, de stora sakerna har ju inte ändrat direkt med elevunderlag och elevstatistik och så till vidare. Där har kanske inte kommit fram någon ny information som skulle motivera då att riva upp det här beslutet. Nej, det kommer alltså inte en plan för tillfället som möjliggör en kraftig ökning av elevunderlag, utan den är fortsättningsvis låg. Det faktum att Åleplanen föll behöver inte i sig betyda att det inte byggs hus på Ålen, utan det är som bäst så byggs det på Ålen och det är helt fullt möjligt att bygga även utan den här Åleplanen. Det är klart att det går inte lika enkelt som om man skulle haft den här Åleplanen i kraft, men ändå så finns det ju möjligheter att ganska enkelt få undantagslov, eftersom undantagslov nu för tiden beviljas från staden och inte via NTM-centralen. Så att det går nog processen ändå tillräckligt snabbt, och jag vill tro att det faktum nu att man vet att hur det är med Åleplanen, den kommer inte, så det finns säkert människor som har suttit och väntat på att bygga på Ålen, just med tanke på att när Åleplanen kommer, då bygger vi, men nu när den inte kommer så bygger de ändå, men går då den här lite längre vägen med att söka det här undantagslov om behov finns. Men kommer Samlingspartiet då, om du till exempel det blir invald, kommer ni då att fortsätta att föreslå att pengarna inte beviljas och att skolan stänger? Ja, det där ser inte att omständigheterna på det viset har ändrat det där. Vi har en skola som är dyr i drift, en tilläggsinvestering, och dessutom så en så pass liten skola att den inte ger full möjlighet för nya läroplaner att riktigt individualisera enligt behov för elever. Och SFP föreslår då att pengarna beviljas? Ja, men vi vill ju dra ner den här summan, att inte hela 1,4. Vi vill se att det ska kunna gå att göra för en lite mindre summa, så 1 miljon. Diskussionen lär fortsätta i fullmäktige och också säkert inför valet. Följ med diskussionen på OU:s webb eller i papperstidningen. Tack för att ni kom hit, Regina Koskinen och Ted Bergman. Ja, tackar.